Hur fungerar det med bilder på Wikipedia? Jo, alla bilder som du ser i artiklarna finns egentligen på mediedatabasen Wikimedia Commons. Och dit kommer man varje gång man klickar på en bild på Wikipedia och sedan ber om mer detaljer. Då tas jag till en annan plattform. Och det kan jag se här, att jag inte längre är på Wikipedia nu utan är på Wikimedia Commons. Jag är fortfarande inloggad på det konto som jag hade när jag var på Wikipedia. Jag har nu bildens beskrivningssida framför mig. Och jag kan få information om vilken licens som gäller för bilden. Jag kan se var bilden används. Längst ner finns bildens kategori. Och klickar på den, som i det här fallet, då kommer jag till fler målningar av Hilma af Klint. Om det är så att jag själv har bilder som jag vill dela med mig av och ladda upp på Wikimedia Commons så att den till exempel kan användas i en Wikipedia-artikel, då ser jag till att jag har loggat in på mitt konto och i menyn till vänster så har jag möjlighet att ladda upp fil. Då kommer jag till en sida som ger mig många råd om vad det här egentligen innebär, vad jag kan ladda upp och vad jag inte kan ladda upp. Om det är så att jag har en bild som jag själv har tagit så är det oftast inga problem. Så länge jag kommer ihåg att vem som helst kommer att kunna få återanvända bilden så länge de följer de villkor som jag sätter. Det är krångligare om man väljer bilder som någon annan har tagit. Så jag tänkte visa hur det går till att ladda upp en bild som jag själv har. Jag klickar på nästa. Och så ska jag välja min bild som jag har i datorn. Jag fortsätter för jag behöver också lämna en hel del information om bilden. Jag ska intyga att filen är skapad av mig. Alla bildfiler som man laddar upp behöver ha en beskrivning. I det här fallet så kan jag använda bildens titel för att också beskriva bildens innehåll. Jag behöver också lägga in den i en passande kategori. Nu är uppladdningen färdig och det går att använda min bildfil på en Wikipedia-artikel eller någon annanstans där man vill ha en fri bild med det här motivet. Om jag nu skulle vilja lägga till bilden i den här artikeln, då gör jag så att jag klickar på redigera. Jag väljer den plats där jag tycker att bilden passar bra. Jag väljer infoga och media. Och jag tänker hjälpa Wikipedia genom att skriva in namnet på min bildfil. Då dyker min bild upp och jag kan välja den. Wikimedia Commons har nästan 30 miljoner fria mediefiler. Så gå gärna dit och titta vad du kan hitta. Till exempel vad det finns för utvalda bilder. När du vill använda en bild så kan du läsa mer om det genom att klicka här. Hur du ska attribuera till exempel. Lycka till med din första uppladdade bild till Wikimedia Commons!